Minst tre personer dödades och flera skadades när en lastbil mejade ner folk längs ett promenadstråk i Jerusalem. Polisen misstänker att det var ett terrordåd. Enligt polisen körde föraren plötsligt av vägen och rakt in i en grupp människor som precis skulle kliva på en buss. Poliskällor uppger för AFP att majoriteten av offren ska vara soldater. Expressens korrespondent Arne Lapidus rapporterar från Tel Aviv. Och det verkar vara rätt så enstämmiga uppgifter här i Israel om att det rör sig om en terroristattack. En attack i avsikt att döda. Och det är en metod som har använts här flera gånger tidigare under det senaste 1,5 året och även tidigare när det har förekommit en rasat en våldsvåg här med knivattacker och även sådana här bil- och bussattacker och lastbilsattacker mot människor på gatan. Det är alltså palestinska attacker mot israeler och det har kallats för en tredje intifada, alltså en palestinsk folkresning, en fortsättning på de två tidigare intifador som har rasat här under de senaste decennierna. Enligt polisen har gärningspersonen skjutits. Ingen har ännu tagit på sig attacken.